Välkommen till en ny dag. Programmet som jag hoppas ska hjälpa och inspirera dig idag, hela veckan och det som ligger framför. Du vet, man behöver lite input, man behöver lite push ibland. Livet kan, det kan dra ner alltså. Man kan tappa tempo, man kan tappa fokus, man kan tappa känslan. Det är så mycket som påverkar oss runt omkring oss hela tiden. Så ska man hålla sig på spåret och göra något med det liv vi har fått, så vill det till att man håller sig skärpt och fokuserar på det som betyder något. Och det jag vill tala till dig om idag, det är en liten vers som har hjälpt mig väldigt mycket. Du vet, känslomässigt sett så kan man känna sig isolerad. Man kan känna sig disorienterad. Man tappar liksom riktningen. Och man kan känna sig väldigt ensam. Och det här är något som jag tror många av oss kämpar med, kan göra till och från. Och även jag känner det ibland att tänk om människor förstod hur jag har det. Tänk om de förstod vad jag brottas med. Och självklart så förstår de inte det. Därför att det mesta händer ju på insidan av mig. Och det är ju det livet jag lever på insidan. Så är det också för dig. Du har ett liv du lever på insidan. Och det yttre livet är ett resultat av det liv du lever på insidan. Så på något sätt så är det ju inget hemligt liv du lever på insidan. Därför att det återspeglas ju med det liv som du lever på utsidan. Så att det är bara lite före, finns en fördröjning. Det som pågår på insidan kommer att visa sig så småningom på utsidan. Det hjärtat är fullt av, säger Bibeln, kommer munnen att tala. Så att på något sätt så kommer det ut. Och i pressade situationer så kan det visa sig saker som människor blir förvånade över. Det är som en citron. Du vet inte riktigt vad som finns i den förrän du pressar den. Och då kommer den här saften fram. Så är det med dig och mig också. Därför är det väldigt viktigt att veta att det liv vi lever i det fördolda. Det liv vi lever inom oss finns ett högre syfte med. Därför att det vill Gud komma och umgås med dig. Och han har lovat i sitt ord att när han kommer, när vi får gemenskap med honom, så finns det en vers i Bibeln som är fantastisk. Där Gud säger, jag ska aldrig lämna dig eller överge dig. Vilket löfte! Här finns någon som kan backa upp sina ord genom att aldrig lämna dig eller överge dig. Liksom det är ett faktum, när han har sagt det så är det så. Det som gör att Gud är Gud är att när han säger något så är det så. Gud är ingen människa så att han kan ljuga. Gud är ingen människa så att han kan ångra sig. För om Gud skulle ångra sig, då skulle allt runt omkring dig försvinna i ett ögonblick nu. Därför att det står också i Bibeln att världen hålls uppe genom hans ord. Han uttalade ett ord i begynnelsen, var det ljus, och då var det ljus. Tänk om han skulle ångra sig, vad mörkt det skulle bli. Det skulle ju gå på en sekund. På samma sätt så kan Gud inte ljuga, därför att när Gud talar så blir det. Skulle Gud säga att himlen är grön, så skulle du inte hinna anklaga honom för lögn, förrän himlen förvandlades till grönt. Därför att hans ord skapar. Så Gud kan inte ångra sig. Gud kan inte ta tillbaka det han har sagt. Och när han säger att han kommer aldrig att överge dig, han kommer aldrig att lämna dig, så är det ett faktum. Därför är det så viktigt vad som pågår i insidan av dig. Låt Gud bli en del av det. Ta med Gud i ditt dolda liv. Ta med Gud i det du tänker. Ta med Gud i dina planeringar. Därför att han är den ingrediensen, han är den faktorn som gör att det du går och tänker på också blir något fantastiskt synligt runt omkring dig. Helt plötsligt får det livet mening. Helt plötsligt så är det inte så ensamt längre. Helt plötsligt så handlar det inte om vart vinden blåser idag. Du blir inte den där flaggan som rättas in efter omständigheterna. Utan du blir det som avgör vad omständigheterna ska rätta in sig till och acceptera. Det är ett fantastiskt stor skillnad på att ha med sig Gud eller inte ha med sig honom. Och har du med dig honom så vet du också att han kommer aldrig att lämna dig. Och därför så kommer du kunna räkna med honom i allt vad du gör. Så jag vill bara uppmuntra dig idag. Sök den här biten. Sök Gud, så kommer han att låta sig finnas. Och du kommer själv kunna bevisa att det jag sagt här är sant. Så Gud välsigne dig idag. Vi har producerat en serieprogram som heter En ny dag. Som vänder sig till dig som är mitt i livet. I alla sammanhang som livet kan representera. På väg till jobbet, hemma eller var du än befinner dig. De här programmen är till för att inspirera dig och motivera dig och lyfta dig till att leva ditt liv maximalt som vad du kan leva när du vandrar med Gud. Så oavsett var du befinner dig i livet så kommer de här programmen till dig. Genom internet, Facebook, vår hemsida eller genom din smartphone. Gud välsigne dig.